Det som intresserade mig med den här utbildningen var främst att kunna koppla ihop matchsituationer, träningssituationer med pedagogiska klipp på olika sätt som man kan använda både som tränare och i olika miljöer för att tydliggöra både individuella och taktiska saker inom spelet fotboll. Under årets utbildning av analysen så har jag känt en stor progression i en trygghet av analysen. Att jag har blivit lite säkrare, lite bättre i allt jag har gjort och kunnat blivit mer detaljerad. Utbildningen har hjälpt mig att kunna vara mer effektiv i det jag gör. Ge spelarna mer material och kunna ta hand om processerna överlag mycket bättre och ge mig bättre förutsättningar. För att kunna få nya uppdrag i framtiden också. Utbildningen har hjälpt mig så att jag har blivit bättre på att bli mer objektiv. Men också snabbare kunna ta fram statistik och klipp på saker som ska bli bättre. Jag skulle nog rekommendera utbildningen till tränare, just för att utbildningen gett mig mer kunskap kring statistik, video och hur man kan bli mer objektiv i sin bedömning. Jag tror att den här utbildningen passar extremt bra för tränare som jobbar med analys i vardagen på olika sätt. Få de verktyg man behöver för att på olika sätt presentera det man vill ha ut vad det gäller spelidé och även individuella klipp på olika sätt för att förstärka spelares aktioner och utveckling framförallt. Jag skulle rekommendera denna utbildning till alla tränare som är intresserade och utveckla sig själv inom sporten fotboll. Denna utbildning ger inte bara en spetsegenskap utan ger också en bred kunskap där du kan ta erfarenhet från många möjliga olika tränare, duktiga instruktörer, sportchefer, allt möjligt. Så jag rekommenderar alla som är intresserade att utveckla sig själva som tränare.